Det är bortalaget Trelleborg som kommer att sparka igång den här matchen och gör så där genom nummer 10, Hanna Persson. En utmana. Persson sätter in den där. Koyama! Avslutet. Träffar ribban och ut. Nyförvärvet för Djurgården, den unga japanskan. Undan Prambrant och nu är Trelleborg väldigt tillbakapressade. Åsland plan. Chippar fram den där fint mot Åsland som sätter 1-0 för Djurgården. Och det är en jättefin framspelning av plan men också ett stenhårt avslut. Therese Åsland kan alltså sätta 1-0 för Djurgården. Almqvist vänder upp på en touch. Tar sig också inåt. Avslutet kommer där. Jättebra räddning av Pollosen, men Koyama sätter 2-0 för Djurgården efter först en räddning av Pollosen. Men så sätter hon den där returen. Och vi har sett det här i både den första och den andra halvleken att det är Djurgården som är lite mer på de här returerna, på de här andra bollarna. Åsland avslutar, blockeras. Nästa läge då, avslutet igen. Pollosen får rädda returen. Och där blåser också domaren av den här premiärmatchen. Och det är Djurgården som tar hem 3 poäng efter det här 2-0-resultatet.